Richard Lindberg, kommunal fullmäktiges ordförande. Kära Erik Pellin, kommunalråd. Jan Ask, namngivningsnämndens ordförande. Caroline Edelstam. Janet Escanilla. Kära vänner. Kära svenskar, chilenska vänner och vänner från andra länder som är med oss idag. Harald Edelstam var en exceptionell människa. Under hela sitt liv stod han upp för mänskliga rättigheter och social rättvisa. Han levde under en tid av djupa motsättningar i världen. Ekonomiska, politiska, kulturella. Harald Edelstam föddes år 1913. Krigsåret 1939 började han som diplomat i Rom, där fascismen hade tagit makten och den svaga italienska demokratin hade dött. När han förflyttades till Berlin 1941 var läget detsamma. Nazisterna hade satt vid makten och andra världskriget rasade i nästan hela Europa. Norge, ännu ett nazi-okkuperat land, blev hans nästa postering. Där fick Harald smeknamnet den svarta nejlikan för sitt arbete med att rädda judar och norska motståndsmän från de tyska ockupanterna. Via många andra länder i sin diplomatkarriär blir han 1966 ambassadör i Indonesien och 3 år senare i Guatemala och Centralamerika. Länder med mycket svåra politiska situationer. När Harald blev ambassadör i Chile 1972 åkte han dit med hjärtan full av optimism och hopp. Han kom till ett land som ville genomföra en fredlig och demokratisk reformprocess under den folkvalde Salvador Allende. Edelstam ville spela en aktiv roll i det svenska stödet till reformerna. Men det var i en tid när världen dominerades av det kalla kriget. När Sovjetunionen och USA stred om varje hörn av världen för att kontrollera sina respektive intresseområden. Därför fanns det väldigt lite utrymme för en process som den chilenska, med djupa politiska och ekonomiska reformer som hotade USAs intresse. Ingen fick hända som kunde skapa stabilitet eller inspirera andra länder och regioner. När kuppen mot den chilenska demokratin kom den 11 september 1943 med den brutalitet som vi känner idag, då var det ambassadören Edelstam, den svarte nejlikan, som tog initiativet och reagerade mot militärernas brott mot Chiles befolkning. Haralds hjältemod räddade tusentals personer av olika nationaliteter. Och han backades upp av statsminister Olof Palme även när han använde okonventionella metoder för att skydda förföljda människor. Harald fick full stöd från Olof och Lisbeth Palme berättar, som följde utvecklingen i Chile mycket nära genom sin macke. Bland oss finns det flera personer som fick behålla livet just tack vare Harald. Han var en pionjär inom det som kallas skyldighet att skydda, the responsibility to protect, numera en FN-antagen princip. Chile har länge velat uttrycka vår tacksamhet till Harald Edelstam. Han fick postum det högsta erkännande som Chile kan ge till någon, Bernardo O'Higgins order.
Förra året donerade Chiles president och Chiles regering en skulptur till Sveriges riksdag. Där den har skapats av Luciano Scania, en chilenare också bosatt här i Uppsala. Idag står denna ädelstam bryst i riksdagshuset, sida vid sida med en annan svensk hjälte, Raoul Wallenberg, på en plats som heter Den goda gärningen. Ni kan själva besöka riksdagen för att se skulpturen. Som det står i det officiella protokollet från Uppsala kommun, jag citerar: förslaget att hedra herrar Edelstam genom att namnge en plats efter honom har framförts från flera håll under en lång period genom en motion från Erik Pelling till kommunfullmäktige 2007, det står det här, genom en skrivelse från Rolf Bengtsson, ordförande i föreningen Aran Hederstam 2013, och genom ett upprop som Janet Escanilla 2015. Här står vi nu idag, den 11 september, dagen för militärkuppen i Chile för 44 år sedan, och inviger herrar Edelstam gång. Jag vill tacka och gratulera Uppsala kommun genom Marlene Burvik, Erik Pellin, Jan Ask och många andra vänner som har gjort detta erkännande möjligt. Jag vill också särskilt tacka Janet Escanilla för ditt permanenta stöd till idén genom namninsamlingen och andra initiativ. Ni har lyckats. Tack till alla er som har stött de här initiativ här i Uppsala. Och jag tror att nu måste vi gå vidare. Och Stockholm kunde bli nästa kommun som vi kunde bearbeta och få den här erkännande för ambassadören Hedestam. Jag bjuder därför alla norrbottnarna som kan finnas här, som man kan börja den här namninsamlingen till kommunen för att hjälpa och stödja det här initiativet. Harald Edelstam tillhör den bästa svenska demokratiska och solidariska traditionen. Han var en god människa som levde för att göra goda gärningar. Han var den riktiga universella människan. Tack. Ja, ett varmt tack till Chiles ambassadör José Goñi. Och nu kommer alltså själva invigningen där José Goñi tillsammans med Janet Escanilla ska avteckna, och Caroline också ska avteckna den skylten som sen ska sitta uppe. Då ger jag ord och en offensiv handräckning till er. Varsågoda. Lämna över en bukett blommor till ambassadören, och det är alltså så mörka nejlikor som det går, och därefter så kommer då den här gruppen som heter Trato att spela i exakt 10 minuter, och jag hoppas att ni stannar kvar och lyssnar på dem. Så att härmed lämnar jag ord och ton till Trato. Varsågoda. Ja,
Compañero Salvador Allende, presente. Compañero Salvador Allende, presente. Compañero Salvador Allende, presente. Ahora y siempre. Gracias.